Hur tyckte ni det var att ha Dino som idrottsledare idag? Jättebra. Visste ni om att ÖFK skulle komma? Ja, men vi visste inte vilken spelare. Har ni hört talas om Dino? Ja. Ja, det är kul. Första gången jag gör sådana här grejer faktiskt i Östersund. Det var det. Ja. Har du gjort det förut? Ja, vi har gjort det när vi var spelare i Holland och så vidare. Men första gången i Östersund faktiskt. Ger det någonting för dig? Ja, det är klart. Man ser glädjen och, från barnen. Och det är kul att ge tillbaka. Jag tror det är speciellt för dem när en Östersundspelare kommer hit och spelar lite fotboll. Hur viktigt är det med idoler och förebilder? Väldigt viktigt. Jag växte upp själv med många idoler som spelar fotboll. Och tror man ser upp till dem och känner att det är viktigt att se vad de gör. Vad hade du för idoler? Ja, det är Zlatan. Ronaldo, en tjock guy. Ja, det var speciellt de två. Mm. Du har väl självförtroende på topp nu efter förra veckan? Nej, det känns bra. Jag tycker jag har varit bra i de här matcherna nu när jag kom tillbaka från min skada. Även de jag inte gjort mål i. Sen är det klart det är speciellt att göra hattrick. Speciellt för en anfallare. Det är alltid viktigt att göra mål. Sen har vi ju vunnit nu tre sista. Så det känns bra. Du gjorde alltså tre mål mot Brommapojkarna på hemmaplan. Det sista målet var spektakulärt. Du sköt näst sista. Näst sista. Ja. Du sköt från egen planhalva. Ja, precis. Hur många gånger har du tittat på det? Det är ganska många faktiskt. Det ska jag inte ljuga. Mm. Vilka är det största idrottsidoler? Dino. Ja. Du kanske hoppas på att Charlotte Kalla kommer nästa gång? Ja.